Jag har verkligen erfarenhet av händerna, problem med handlederna. Och terapi, hur man blir bättre. Terapi, hur man blir bättre, ja, det är jätteviktigt. Och man måste kämpa. Berätta lite grann, precis, vad är det som man måste göra när man brutit en arm eller ben till och med? Man får ju kämpa med att träna varje dag, även om man har ont. Så måste man ju träna. Hur ofta? Flera gånger om dagen. Minst 5-6 gånger om dagen. Hur många minuter? Ja. Förlåt? Hur många minuter? Man får ju göra varje rörelse 5 gånger minst. 5-10 gånger. Mm-hmm. Sen beror på hur ont man har. Men man får ändå utmana sig själv när man har ont. Mm. Så man får försöka använda handen i vardagen också. Och inte vara rädd för att man har ont. Mm-hmm. Och alla de som blev så ledsna att de brutit arm, du kan säga att det går att... Det går att komma tillbaka. Ja, att få upp rörelsen. Och kan du visa rörelser bara kort, vilka är bra? Ja, till en början så är det ju de här töja och få... Töja? Det kan man göra några gånger om dagen. Mm-hmm. Sen andra sidan. Mm-hmm. Sen den är svåraste för mig den, till exempel. Mm. Och även den brukar vara ganska Ja, den är jättetuff. Det gör så mycket ont så att jag känner att jag kan svimma till och med. Och sen det här är svåraste av alla, den här rotationen som man har på så, den sidan. Mm. Sen även andra sidan. Mm. Varje rörelse måste man göra minst 5 gånger varje gång. Mm-hmm. Till 10 gånger. Flera gånger om dagen. Och hur många olika ungefär övningar? 4-5 övningar per gång? 5. Börja med 5 och sen öka till 10 för rörelse. Jättefint, tack så jättemycket. Och jag föreslår att du kan prova att spela piano. Så kanske det kan hjälpa också. Ja, det låter jättetrevligt. Och där får man ju rörelserna på ett naturligt och roligt sätt. Mm. Och måla tavlor också. Då kan det hjälpa att glömma den sorgen och komma in i ett flöde. Ja, man kan lura hjärnan genom att göra en aktivitet. Så det låter jättebra. Ja, jättefint. Du är välkommen till mig.